Varför dras vissa kvinnor till farliga män? Under våren har vi sett det gång på gång kvinnor som inleder relationer med kriminella på våra fängelser och utsätter sig själva och andra för enorma risker. För att söka gåtans lösning har vi tagit hit en kvinna som själv varit tillsammans med flera mycket farliga män. Välkommen hit, säger till konstnären, nakenmodellen och Big Brother-vinnaren Carolina Gynning. Caroline, när man blir ihop med en kriminell man, tänker man inte då att det kan bli mycket farligt? Ja, det hoppas man ju. Ja, men jag menar, så är det ju inte. Det är liksom så här mest, man får bara sitta och vänta, det är besökstider hit och dit. Och, kanske någon som ringer och tjatar på en att man ska smuggla en mobil i fittan och så. Aha, oj. Ja, det är sånt kan vara jobbigt. Ja. Caroline, vi ska ta in en till gäst. Det är en man, en av Sveriges farligaste män nämligen, som sitter på en hårt bevakad anstalt i Värmland. Välkommen in, säger jag till Timi Slokovic. Hej Timi. Hej, hej. Roligt. Varsågod och sitt. Tackar. Timi, vad för slags brott är det du har gjort? Jag sitter 20 för misshandel. Oj, det var långt. Hur många har du misshandlat? 37 stycken. Ja. Låste fast dem och så fick de ingen mat så här. Ingen vatten heller. Så att, det gjorde jag. Men det låter 20 år som ett ganska kort straff för sånt vidrigt brott. Nej, 20 dagar. Aha, okej. Okay. Ja, 20 dagar. Mm-hmm. För att det var kor. Va? Ja, det var kossor. Jag misshandlade kossor. Så här, i laggården. De fick ingen mat. Ja, nu måste det ha blivit något fel. Du sitter alltså inne för att du har misshandlat kor. Ja, jag har misshandlat kor. Ja, okej. Okay. Ja. Karo, hur känner du när du hör det här om Timi? Det är väl kanske inte riktigt såna män som ni kvinnor faller för, som gillar farliga män. Ja, vet inte. Lite spännande låter det ju. Ja. Tack. Karo och Timi, vi har med oss någon på telefon här. Jag bara undrar, liksom när du var där inne så här, lade du inte in något strö eller mockade du inte eller? Nej, jag lade inte in någonting. De bara låg på det karga golvet så här. Ah. Du är liksom helt sjuk i hela huvudet. Ja, jag behöver hjälp. Jag behöver hjälp. Hörrni, vi har med oss som sagt var, vi har med oss någon på telefon här som har en fråga just om farliga män. Hallå, vem pratar vi med? Hej, det här är Laila Freivalds. Jag är bland annat före detta justitieminister. Ah. Ja, hej Laila. Vad har du för fråga? Jag har suttit hemma och tittat på programmet och jag vill bara säga till Timi att du verkar superäcklig. Jag har två frågor till dig. Den första är ifall du tycker om att resa. Och den andra är när du har permission nästa gång. Jag tycker om att resa. Men vad fan är det här liksom? Vad fan vill du, jävla uggla? Lägg på luren. Uggla för dig va? Slampa! Ja hörni, vi bryter där. Tack Carolina, tack Timi och tack Laila för att du ringde in också. Vi ska gå vidare på programmet. Plast, tutte! Ja, tack så mycket. Tack. Ja, vi ska alltså gå vidare. Tack så mycket för att ni kom hit.